Halloj allesammans! Ja, nu är vi igång i denna härliga eftersändning av Bingolotto denna underbara söndag i mars. Om bara en liten stund så kommer Bettan och Lotta hit upp till mig på balkongen. För i bakgrunden så ser vi ju hela Bingolotto-studion här. För er som har trillat in i den här klienten och aldrig varit här förut så är det här vi normalt sett spelar Bingolotto Express måndag till torsdag klockan 19.00. Och vi kommer att spela bingo här om bara en liten stund också. Men först så ska vi såklart prata med Bettan och Lotta. Jag har tagit fram lite kluriga frågor. Men vi har ju en chatt precis som ni ser på pratbubblorna uppe i hörnet. Och är ni bara inloggade så kan ni själva gå in i den chatten och skriva någonting. Så kanske jag eller någon annan hinner med att läsa det. Och så kan vi prata med varandra på sånt där härligt sätt. I vanliga fall när vi spelar Bingolotto Express så kör vi ju bingospel och lite snack emellan och så bingospel och lite snack och så snurrar vi på jul och har det härligt. Men just ikväll på den här specialsändningen så kommer vi börja med att prata med Bettan och Lotta en härlig liten stund och sen så kommer vi köra alla tre härliga bingospel i ett pärlband och så har vi härliga extravinster där emellan. Och efter ettans bingo så är det en person som tar hem 500 kronor som extra vinst. Efter tvåans bingo också 500 kronor. Och efter treans bingo, då ser vi att det är en av er som har fått bingo i något av de tre bingospelen så kommer att plocka hem vinsten på Express Julia. Och hon ser ut så här. Där finns det vinster från 500 kronor hela vägen upp till 50 000 kronor. Så det kan gå ut till någon av er som får bingo i det som vi spelar här om en liten stund. Dessutom så har vi bonusvinster. Det är fem personer, alla med Lotta chansen, som vinner en ny lott. Och så har vi en vinnare som kommer att vinna 1 000 kronor på Coop. Vi har alltså mängder med vinster och vi har väldigt mycket roligt att se fram emot de närmsta 20, 25, 30 minuterna ungefär. Så länge vi vill bubbla på. Och nu ser jag att de är på väg in här. Snart har de fått myggor på sig och då är de med oss här. Inget ljud verkar det som att det är någon som har, men då verkar som att andra har bra ljud här. Så passa på och höj volymen lite grann så ska ni nog se att ni hör. Sara A, hon hör. Och you know me, jag hör toppen. Härligt där. Nu kör vi, skriver Jesper. Jajamän, om en liten stund så kommer alltså Bettan och Lotta hit upp. Eller Elisabeth kan jag säga. Vi ska fråga, jag får kalla henne Bettan. Jag hör, skriver Labbe också. Det är underbart. Och Vetlanda är med. Hej Susanne. Kul att se. Vi har ju verkligen spelare från hela landet här och människor som är med och tittar. Skriv gärna var ni sitter någonstans. Så ska vi se om vi kan plocka upp lite extra här. Vad stilig du är, André. Tack snälla. Dalarna är med. Kristianstad, Kiruna, Trollhättan, Lycksele, Nässjö, Skara, Tyresö, Tjörn, Dalarna, Borås, Skutskär, Limhamn, Halmstad, Malmö, Vallby, Simrishamn, Bålsta, Kållered. Ja, ni är verkligen överallt. Vill vara med och spela lite bingo här om en stund? Om ungefär en 10 minuter drar vi igång första bingospelet. Innan dess ska vi ju bubbla med Bettan och Lotta. Då ska ni se till att skaffa en lott. För det behöver ni såklart ha ett spelkonto också. Och det registrerar ni snabbt och enkelt. Men för alla er som kanske har suttit med en digital lott ikväll så har ni ju redan ett spelkonto och enkelt ska köpa en lott till det här. Den kostar 25 kronor och som sagt så är det tre härliga fartfyllda bingospel som vi ska ha tillsammans. Nu är det verkligen snart dags att presentera kvällens gäster här i extrasändningen. Och ni har ju lärt känna dem hela programmet här. Det är ju Bettan och det är Lotta. Och jag har förberett lite frågor. Det finns också ett Facebook-inlägg som har legat uppe. Vi ska få in lite frågor från det. Och så kan ni använda chatten till att ställa frågor också. Så vi ska ha det riktigt, riktigt härligt. Nu vet jag att de är redo, så jag tycker att ni tar upp tangentbordet, skickar iväg applåd-emojis för underbara Lotta Engberg och Elisabeth Andreasen. Ni har varit jätteduktiga på tysta ju. Gud vad ni har varit tysta. Ja, om vi ställer dig, en av er där, vi har en tejpbit, och en där. Välkomna hit. Tack, det har varit så trevligt. Lotta, kom tillbaka. Här var bättre för dig. Vilket fint program ni har bjudit på ikväll. Tack. Det. Underbar musik. Men det är ju tack vare Bettan. Jag måste säga, vi stod precis och viskade om det när du stod och pratade. Alltså, vad underbart det är med artister som bjuder på sig själva, visar vilka de är och alltså det blir som delaktighet, som värme. Men det är ju också tack vare att man är med Lotta, för vi har en energi som är om ganska det märks. Lik. Och, vilken person. Men hon är jätteproffsig, så det är bara att vara med. Det går in, man är aldrig rädd.
Det är bara att köra på. Men också när ni känner varandra så bra som ni gör, så känns det som att man kan dra, man kan liksom tippa den där balansen. Ja. Så här, nu är vi ute på halis, men man kan lita på det eftersom att vi känner varandra. Det känns väldigt skönt. Mm. Men ni berättade inledningsvis en historia här om att det var raklödder i ett par skor. Ja. Ja. Var det första mötet er två är med? Ja. Det var lite överdrivet. Men det var den föreställningen. Ja, det var det. Och Bettan hade ju upptäckt här att vi kom springande. Vi var en kör på 4 stycken som kom springande och skulle byta jättefort. Så i mörker. Och så bara upp på scen igen. Och jag kom där, du stod kanske inte och log. Men jag visste att det var det som hade gjort. Du vet, man kom, det blev raklöder hela, så gled jag ju i skorna liksom. Nej, men när de kommer ut på scen så är det såna här raklöderkulor på fötterna. Det är jättekul. Bra tips. Det känns som att du har en del hyss i rockärmen. Och jag var ju så lyckligt Lotta den gången att jag fick bli väninna och kamrat med Lotta. Vad är vi någonstans för år här nu? 1983. 83? Ja. Ja. Så det är snart 40-årsjubileum på våran vänskap. Ja. Det är klokt. Otroligt. Det är 40 år sedan dag efter dag idag och vi träffades året efter. Så det är 39 år sedan. Men, det ska firas nästa år. Och ni, det här, 39 år sedan lärde ni känna varandra. Varför skulle det dröja till 2000 för er att börja samarbeta då? Med Kikvetta Lotta? Nej, det var helt naturliga orsaker. Ja. Att vi hade ju så otroligt mycket att göra. Var och en på varsin sida. Men det var ju det. Väldigt mycket att göra. Och så var det ju så Lotta som fick erbjuden att sjunga en låt på en barncancergala. Just det, en helg. Så sa hon det att jag vill inte göra det ensam, kan jag bjuda in Kiki och Lotta, Kiki och Bettan. Mm. Och därifrån så föddes den idén om show och Melodifestival. Alltså vi har haft så roligt sedan den dagen. Ja. Förstår det. Varför blev det just den ordningen då? Kiki, Bettan och Lotta? Hon är kortast. Det är kortast? Kortast först. Aha. Oj. Aldrig tänkt på. Gud vad jag ljuger. Nej, men det låter, jag köper inte det. Nej, men det låter naturligt i munnen. Ja. Kiki, Bettan, Lotta. Men grejen är att folk kallar ju till slut inte oss för Kiki, Bettan, Lotta. Utan det blir Kiki, Bettan, Lotta. Ja. Kiki, Bettan, Lotta. Ja. Just det, som ett ord. Ja. Kiki, Bettan, Lotta. På tal om namn, Bobby Socks. Ja. Undrar jag, var ni tog det namnet ifrån? Det var från 50-talsmusiken. Från stämsång, från Pony Sockar från 50-talet. De här tjejerna som sjöng. Exakt. Så det var Hanne som hittade på det. Och så tyckte hon att det var färgglatt. Det var något annorlunda. Mm. Och så var det ingenting som var från oss i solokarriären. Utan det var något nytt koncept. Personligen är jag väldigt stort Frank Sinatra-fan. Oh. Så att hela den här Bobby Socks-rörelsen, det var ju runt 40-50-talet. Ja, liksom. Och så fin musik och fin stämsång. Finns så mycket connections. När Hanne och Bettan vann i Göteborg 1985, då körade jag åt Kiki Danielsson som kom trea. Ja. Och sen året efteråt så åkte vi till Ryssland. Ja. Och då körade jag till Bobby Socks istället. Ja. Då var vi i Ryssland. Vi var i Polen och sjöng på Vi var överallt. Och det var så mycket såna här förgreningar som var väldigt roligt. Ja. Och så chips med Norge. Såklart. Kiki och jag var i Norge. Och så Lotta var i Norge. Väldigt roligt. Ni har haft väldigt mycket roligt. Vi har fått en massa frågor. Ja. De kommer här om min goda kollega Fredrik. Okej, yes. Då ska vi se. Då är det Erik. Kommer Bettan vara med på Lotta på Liseberg i sommar? Det vet jag. Bettan var med. Du var med förra sommaren, va? Två år sedan. 3 år sedan, för det har varit corona. Just det, så är det. 3 år sedan. Nej, det vet jag inte. Det vet vi inte ännu. Det men det är mycket troligt. Men då vet ni att det finns ett önskemål om det. Det är tydligt i alla fall. Så undrar Josefin, ni är så goa tillsammans. Vad brukar ni göra när ni umgås på fritiden? Det kan vi inte tala om. Nej, men vet du vad? Vi bara myser, vi pratar och vi gråter och vi skrattar. Och vi pratar om livet, om saker det är inte bara flans. Nej, saker som har hänt oss, bägge två. Mm. När Bettan hade blivit änka ett halvår efteråt så åkte vi faktiskt på resa tillsammans. Och då cyklade vi. Mm. I 14 dagar. Ja. Snacka om träningsverk. Men vi hyrde cyklarna. Vi ut och cyklar varje dag. Till kyrkor och så. Åh, det var så mysigt. Det var mycket tårar, men det var mycket skratt. Ja. Och nu ska ni äta fisksoppa ikväll. Ja. Ja, härligt. Då blir det tårar igen. Ja. Gunilla skriver... Mycket säkerhetsfilly. Gunilla skriver... Bettan, kommer du göra mer musik med Alexander Rybak? Inte något planerat, men vi snackar om att göra den turnén som vi gjorde i 2009. Mm. När han vann. Det var en fantastisk turné. Och massa bra musik och bra band. Så kanske vi återförenar oss. Vi får se. Då vet du att Gunilla vill det. Ja, det är bara kul. Maud skriver här. Lotta, har du gett tillbaks på Bettan efter rakskumsincidenten?
Jag väntar. Nej, men jag kan göra det nu, vill jag få säga. Nej, det vet jag. Men alltså, alla sådana saker, det är bara charmigt. Ja. Man gör det ju av kärlek. Så att ja, det är bara roligt. Och vi har det ju liksom mysigt och trevligt hela tiden. Det spelar underbart. Ingen roll. Ja. Vi ska ta in lite frågor från chatten alldeles strax. Ja. Och medan ni där hemma skriver i chatten vad det är ni vill veta. Min goda vän Fredrik här, han kommer plocka upp en del frågor. Så kommer jag göra ett snabbt litet bästistest med er. Och så vill jag tacka för alla som gratulerar mig på födelsedagen ja. Imorgon. Ja, jag såg titta. Det. Om det är 64 blir det. 64 år blir det. Ja, det är 64 imorgon. Bra. Ja. Är ni redo? Så ja, vi är redo. Ska vi tävla mot varandra? Aha. Ja, okay. Det här kommer gå undan. Bästistest. Ja. Då säger jag, Lotta, vilken ö i Göteborgs skärgård är Bettan uppväxt på? Jo, som sexåring flyttade hon till Källeknippan. Ja, hon hade i alla år ljugit och sagt att hon såg vingar fyr från sitt köksfönster. Ja, men inte avslöja det. Det ingår i min hov. Bettan, vad hette Lotta i efternamn innan hon hette Engberg? Vad sa du? Vad hette Lotta i efternamn innan hon hette Engberg? Hon hette Lotta Pedersen. Jajamän, det är rätt. Då säger jag så här, Lotta, att Bettan vann i Eurovision Song Contest, men i vilken stad? Hon vann i Göteborg. Ja. Ja. Bettan, fyra buggen Coca-Cola, fick nytt namn. Ja. Vad var det? Det var Coca-Cola, den fick... Bogaloo dansa. Rock'n'rolla. Ja, jajamän, du satt in det. Vi tar den till. Lotta, vad heter den norska motsvarigheten till Kär och galen? Jag vi älskar. Jajamän, ja, vi älskar. Och vi tar den sista. Att Lotta och Mikael bor i Mölnlycke, det skvallrar i pressen om dagligen. Men vad bodde Lotta innan? Hon bodde i jag vet det, vänta. Och Alingsås. Olofstorp. Ja. Alingsås är ju det. Ja, det var förra. Men Olofstorp är ju för det. Bra jobbat hörni. Vi tar in en sista fråga här ifrån chatten tycker jag. Här har vi in. Kommer ni att göra mer musik tillsammans? Det tror jag. Faktum är att ibland pratar vi jobb. Vi pratar ju mycket privatliv. Men ibland pratar vi jobb och då pratar vi faktiskt om att det vore roligt att få göra någonting. Ja. Ju äldre vi blir, desto mer sugen blir man på att vara två. Ja, eller tre. Det är väldigt roligt. Och det låter ju så bra. Det har varit så underbart ikväll. Ja. Så att det hoppas vi på. Det kan bli något roligt. Skulle ni vilja ha en talkshow tillsammans? Talkshow? Mm. Nej, en songshow. En songshow? Song talkshow. Nej, men men någonting hade varit roligt att göra med Lotta. Mm. Där vi kan sparra varandra. Det hade varit roligt. Mm. Och vad det blir, det vet man inte. Det känns som att vi har fått en liten idé om hur er kemi hade varit här ikväll. Ja, precis. Så heter vi nämligen inte Lotta och Betta. Nej. Utan då heter vi Charlotte och Elisabeth. Ja, absolut. Det blir nästa tur. Mm. Och nu kommer det alldeles strax få bli lite musik utav dig. Ja. En låt som jag förstår har betytt mycket för dig genom åren. Det har det. Den är otroligt vacker och det här är ju bara en mening. Det är en kärlekssång som Evert skrev till sin Astrid. Mm. Han skrev många kärlekssånger till många kvinnor, men det är Astrid han älskade mest. Mm. Och, så det var en mening, men med några komma bara. Hela texten, skimrande vall i havet. Jajamän. Mm. 1948 tror han skrev den. Det kan gå hända. Jag tror att det började som dikt och så tonsatte han sen. Ja, det är en helt underbar låt. Den ska vi få höra. Mm. Lotta. Med Per. Ja, jajamän. Per kommer in här snart. Lotta, vad kan du säga om Liseberg i sommar? Jag kan faktiskt inte säga någonting. Därför jag inte ens, än så länge har jag bara varit på ett möte. Det är då bestämt att vi ska köra 10 kvällar i sommar istället. Istället för 8. Och det är ju jätteroligt. Mm. Och sen ska vi ha fullt med publik. Ja! Ja. Inga restriktioner. Så jag får ett eget program faktiskt där också. Åh, vad bra. Vi kan göra redo för sång. Tack så hemskt mycket för att du var med i eftersnacket. Vad roligt vi har haft. Tack så mycket. För er som sitter där hemma nu. Har ni inte skaffat en lott än så är det hög tid att ni gör det. För att vi ska alldeles strax dra igång med 3 fartfyllda bingospel. Och innan dess så ska vi lyssna på en underbar version. Nämligen Elisabeths version av Så skimrande var aldrig havet. Och på gitarr, för er som brukar vara med och spela Bingolotto Express, så är det ju Perra Strandberg som kommer att ackompanjera. Det är en min bästa vän, säger hon här. Jaha, säger Lotta. Ja, jag säger, passa på att skaffa en låt. Och så säger jag, varsågoda, här är Elisabeth Andreasen med Så skimrande var aldrig havet. Var aldrig havet och stranden.
fälten, ängarna och träden, aldrig så vackra, och blommorna aldrig så ljuvligt doftande som när du gick vid min sida mot solnedgången aftonen den underbara, då dina lockar dolde mig för världen medan du dränkte alla mina sorg. Sen och Perra Strandberg. Tack snälla. Tusen tack. Och tack Lotta och tack alla. Nu hörni, hoppas jag att ni har gjort er redo, för det är dags att sparka igång expressversionen av just Bingolotto Express. Det vi normalt sett spelar på vardagarna. Det är 55 sekunder kvar att skaffa en lott. Jag hoppas att ni har gjort det. Men nu när vi drar igång så är det som sagt tre fartfyllda bingospel. Vi har extra utlottningar för er som får bingo. Och dessutom alla som får bingo har ju chans på Express Julien, där högsta vinsten är 50 000 kronor. Vi har också bonusvinster kvällen till ära, där det är 1000 kronor på Coop, och dessutom är det fem av er som vinner varsin ny lott. Det kommer bli ett högt tempo, roligt, härligt att se att det är många nya också som har hittat in. Nu är jag redo, jag hoppas att ni är det. 20 sekunder kvar alltså, sen så drar vi igång kvällens härliga bingospel. Kul att Samantha Fox fick dela ut 2 miljoner, ska vi Jesper här i chatten här. Ja, det stämmer ju. Det var ju väldigt roligt att hon kom och gjorde sällskap i programmet här ikväll. Och vilket program vi har haft. Jag hoppas att ni är redo, för att nu är jag det, och vi kör igång med kvällens första bingospel. Jag är riktigt laddad. Vilka kul kväll att köra det här på en söndag. Lotterna, de kommer nu upp automatiskt, och så kör vi igång. Och kvällens första nummer, det är... Vi inleder med Niklas 35, 3-5. Och ni hör ju vilken låt det är, skriv i chatten om ni känner igen det. Ivar 22, 2-2. Ivar 19, 1-9. Ladde Svinge, jajamän, det stämmer. Olof 69, 6-9. Bertil 7, en enkel 7. Ivar 26, 2-6. Bertil 8, en enkel 8. Gustav 49, 4-9. Olof 63, 6-3. Jag var på Bobbysox 1986 i Folkparken, skriver Göpe. Vi fortsätter med Bertil 14, 1-4. Gustav 60, 6-0. Och nu ser ni hjärtsymboler i chatten, betyder att man har 4 i rad. Gustav 53, 5-3. Hör de här hjärtslagen, då kan man skicka iväg en hjärtsymbol. Niklas 38, 3-8. Bertil 15, 1-5. Olof 66, 6-6. Niklas 43, 4-3. Niklas 45, 4-5. Och nu är det många hjärtsymboler i chatten här. Och Susanne Vetland har fått bingo. Niklas 41, 4-1. Och så även Gunsam. Gustav 52, 5-2. Bertil 4, en enkel 4. Och Martin H.M. har fått bingo. Jens har 4 i rad och även jag, tack. Niklas 44, 4-4. Gustav 50, 5-0.
Där tar vi kvällens första paus. Det är så att i det här formatet så tar vi korta pauser i bingospelen så att ni som har flera lotter ska kunna svepa över dem och se hur just ni ligger till. Kanske fortsätta att dutta på den lotten som ni har framför er. Autodutten, den är ju förinställd och den stänger ni enkelt av uppe på mer med tre prickar uppe i högra hörnet där. Men nu fortsätter vi och ser vilka nummer som återstår i ettans bingo. Vi ser Gustav 48 48, Bertil 13, etta, trea. Niklas 37, trea, sjua. Bertil 12, etta, tvåa. Gustav 59, femma, nia. Olof 65, sexa, femma. Olof 73, sjua, trea. Ivar 29, tvåa, nia. Niklas 36, trea, sexa. Och där gör gånggången i ettans bingo. Det var alltså sista numret där. Grattis till er som fick bingo. Men vi har ju två snabba bingospel till på oss här. Lotten, alltså för tre bingospel får ni för en lott. Och i vanlig ordning så ska vi ta och kika på några av er som har fått bingo i den första omgången. Och där säger jag grattis till Gunsan i Köping. Vi har Berros G i Mariestad och Siv K i Kvidinge. Grattis till er. En högsta vinst på 250 kronor där till Gunsan. Grattis till dig. Av er som fick bingo här i ettans bingo så är det också en spelare som vinner 500 kronor extra. Frågan är vem som tar hem de här pengarna. Och säger grattis till. Det är Stefan V8 i Eskilstuna som plockar hem den första extra vinsten på 500 kronor. Stort grattis till dig, Stefan V8. Och ni bubblar på för fullt i chatten här. Nu kommer vi redan nu dra faktiskt igång med tvåans bingo. Och där är det så att ni kör med autodutten. Passa på att skicka iväg en hjärtsymbol om ni har fyra i rad. Och får ni bingo, glöm inte att skriva det. Vi ser vilka det är som får bingo när vi nu drar igång med nästa bingospel. Och vi inleder med Ivar 26, tvåa, sexa. Gustav 48, 4, 8. Och då undrar någon om man kan få bingo igen. Och ja, det kan man. Bertil 1, en enkel etta. Bertil 3, en enkel trea. Redan nu hjärtsymboler i chatten. Det var lyckosamt. Niklas 32, trea, tvåa. Bertil 15, etta, femma. Ja, something stupid eller någonting fånigt i bingolåten. Precis som Solen 5 skriver. Bertil 11, etta, etta. Så sjung jag och Lotta den i bingolotto för något år sedan. Bertil 8, en enkel åtta. Ivar 16, etta, sexa. Gustav 50, femma, nolla. Olof 68, sexa, åtta. Gustav 46, fyra, sexa. Och nu är det många hjärtsymboler i chatten här. Håller tummarna för er alla. Gustav 57, femma, sjua. Sunshine 69 är en av dem. Olof 72, sjua, tvåa. Ivar 27, tvåa, sjua. Gustav 55, femma, femma. You know me. Och Jens också. Vi ser här, vi tar en liten paus. Marta har fyra i rad. Lian och många, många fler. Jag vet att det bara är det där enstaka numret ni hoppas på för att kunna få bingo. Vi får se om det dyker upp nu när vi fortsätter med tvåans omgång. Olof 66, sexa, sexa. Niklas 44, 4, 4. Olof 62, sexa, tvåa. Gustav 59, femma, nia. Malin Sö har fått bingo, grattis till dig. Bertil 6, en enkel sexa. Och Sabo 06857 också. Olof 70, sjua, nolla.
Niklas 39, 39, Gitti och Vama och Göbe och många fler har fått bingo. Maja också. Och där gör gånggången för tvåans bingo. Och det är ännu fler vinnare här. Tini, vi har Smaragden och Teba och många, många fler. Grattis till er alla. För får ni bingo så har ni ju chans här både på Express Julia där 50 000 är högsta vinsten. Men också på den extra vinst vi har på 500 kronor. Vi börjar att kika på några av er som fick bingo här i tvåans omgång. Malin Sö, vi har Lajos M, Allu 44 och Tina N. Stort grattis till er alla. Och nu ska vi se vem av bingovinnarna i tvåans omgång som plockar hem 500 kronor extra. Och jag säger stort grattis till Lajos M ifrån Klippan. Stort grattis till dig. 500 kronor alltså in på ditt spelkonto efter sändningen. Är det så att ni nyligen har fått ett nytt chattnamn så betyder det att ni hade samma chattalias som någon annan tidigare. Och så blivit en uppdatering och då har ni fått ett autogenererat namn. Men ni kan efter sändningen här gå in på mina sidor och där justera till ett namn som är lite mer personligt om ni så önskar. Men nu har vi ju ett bingospel kvar och vi ska ta oss an treans bingo. Som ni ser här så är det 5000 kronor som är högsta vågrätta vinsten. Så jag önskar er alla stort lycka till så kör vi igång med kvällens sista bingospel härifrån i alla fall. Och då ska vi se, vi börjar med Olof 69, 69. Och låten, det är ju den stora förebilden för Bettan som var här. Bertil 10, 1, 10, 1, 0. Olof 62, 6, 2. Ivar 30, 3, 0. Gustav 56, 5, 6. Ivar 29, 2, 9. Bertil 1, en enkel etta. Niklas 44, 4, 4. Ivar 27, 2, 7. Och som Dolly Parton skriver, eller som Solen 5 skriver, Dolly Parton. Olof 71, 7, 1. Underbar låt. Och nu var det Gertsimona kom in här också. Niklas 42, 4, 2. Olof 63, 6, 3. Bertil 14, 1, 4. Klöver S, Susanne Vetel, Martin H.M. och många fler. Niklas 31, 3, 1. Har nu fyra i rad. Vilka av er ska få bingo? Niklas 45, 4, 5. Bertil 6, en enkel sexa. Olof 66, sexa, sexa. Fyra i rad skriver Blondie. Ivar 20, 2, 0. Niklas 43, 4, 3. Gustav 57, 5, 7. Birgitta KJ har fyra i rad, Ann H och Fotogrupp BG lika så. Vi fortsätter med Ivar 18, 1, 8. Detta är för kvällens sista paus. Vi har ju några nummer kvar. Frågan är vilka där ute som kommer att få bingo. Och kanske var den som tar hem högvinsten på Express Julia lite senare. Det är alltid en pulshöjare när vi närmar oss slutet av treans bingospel. Och det gör vi nu. Vi fortsätter. Bertil 2, en enkel tvåa. Olof 75, 7, 5. Niklas 39, 3, 9. Olof 64, 6, 4. Bertil 5, en enkel 5. Olof 61, 6, 1. Och nu börjar bingo. Kommentarerna kommer in i chatten här. Och där gick också gånggången. Där tog treans bingo slut. Men jag säger grattis till Solisen. Till, oj nu går det fort. David S. Jens fick bingo. Legu. Rosse 3. Och många, många fler.
Masi fick också bingo, 25 kronor. Men helt oavsett belopp på bingovinsten så har man ju chans på Express Julia lite senare. Och har du inte fått bingo här ikväll, då har alla med lott här till det här programmet har ju chans på både 1000 kronor på Coop och en ny lott. Och nu var det Elisabeth Andreasen som ropade hej då från nedervåningen här. Vi säger hej då till henne. Hej då! Nu hörni, ska vi ta och kika på några av er som fick bingo i treans omgång. Och det är Anna N, det är Britt-Marie, det är Monsan, Bengt K och Ulf-Erik Ber. Grattis till er alla. För har ni nu fått bingo i ettans, tvåans eller treans omgång så har ni nu chansen när vi ska snurra på Express Julia. Det är mängder med fält. Vi har vinster från 500, 1000, 2000, 5000 och så det avslutande 50 000, det lila fältet. Det är där vi vill stanna helst. Vi får se vad det blir. Jag håller tummarna för er alla. Men nu kör vi igång. Bra snurr! Ska det bli 500, 1000, 2000, 5000 eller 50 000? Man har ju alltid chans på 50 000. Vi kör ju varje måndag till torsdag 19.00. Varje kväll är det chans på 50 000. Och nu börjar det sakta ner här. Och den passerar 500 igen och stannar på 1000 kronor. Det är 1000 kronor som går till en bingovinnare från den här extra sändningen. Och frågan är vem det är som tar hem denna vinst. Vi säger stort grattis till Tindrans i Kållered. Stort grattis till dig. 1000 kronor utöver det som du har vunnit på bingospelen. Vi fick en fråga i chatten här och det är vem som är tekniker ikväll. Ja, det ska ni få se. Jag tror att kamerorna är med oss för där sitter nämligen Niklas. Kan vi se dig Niklas? Det kan ni. Ja, men titta. Hallå. Och i bakgrunden ser vi Fredrik också. Han kommer ni lära känna en bättre i veckan här i Bingolotto Express. Han kommer nämligen leda både onsdagen och torsdagens program. Men som sagt, vi har ju en del extra vinster också. Det är ju 1000 kronor till Coop som ska till en av er som har en lott. Helt oavsett om ni har fått bingo eller inte. Och vem är det då som vinner 1000 kronor på Coop? Jag säger grattis till Alu 44 i Västerås som tar hem denna bonusvinst kvällen till ära. Stort grattis till dig. Och så har vi fem vinnare som vinner varsin ny lott. Jag säger grattis till Cleopatra C, Annette H, MI1, Stefan J och Alma I. Stort grattis till er och förslagsvis så skaffar ni er en lott till morgondagens program. Klockan 19.00 så står jag redo och tar emot er live här i Bingolottos app eller på bingolotto.se. Jag hoppas att ni har gillat den här extra sändningen. Och är det så att ni verkligen fick tur i vanliga Bingolotto som gick här för en stund sedan i studion bakom mig eller här hos mig, så kan ni alltid fortsätta kvällen i vår online bingohall. För att våran variant bingo där har kvällen till ära en extra extra hög jackpot. Så har du inte fått bingo eller haft några vinster med dig så kan du fortfarande avsluta den här kvällen som en jackpot-vinnare. Tack för att ni är med och tack för att ni stöttar Svensk Föreningsliv. Det här var allt härifrån. Jag hoppas vi ses imorgon klockan 7 igen. Ha det bra allesammans. Hej då!